Åh, oh, vad du är duktig. Titta, hon skakar nu. Åh, vad hon är söt. Går hon skakar? Ja. Biff! Biff! Jag törs inte titta på er. Biff! Jag törs inte titta ner. Vad står det? Biff som är kött, biff. Biff! B som är kött, biff. Okej. Hon lever för Maries val, hon lever! Hurra! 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 Skjut undan stången och sen kliver du åt sidan så firar de ner dig.